Nu kör vi nästa del här. Här kan man kolla om fiskar här. Det är fiskgalleri. Pausa här ska man läsa. Pausa ska man läsa om fiskar. Pausa här i varje. Pausa det också. Och pausa det också. Och pausa där också. Och pausa det också. Man bläddrar här så ser det roligt ut om jag bläddrar så. Kan man väl läsa om fiskar? Om man vill lära sig något, tre och sex stycken. De har vi sett. Det var det. Nu ska jag visa mer. Här på Badibodabo. Titta på... Kan man kolla här? Det är fotalbum. Man bara gör så här med musen så kan man se. Kan jag göra lite sakta så kan man läsa om det här. Här kan man läsa. Jag stannar det för allt. Och jag fortar så här. Jättefort. Så här. Och ännu snabbare. Så kommer jag fixa ännu snabbare. Från början. Så att ändå lätt kan fixa snabbare så här. Och ännu snabbare så här. Jättefort, ja. Så. Snabbare, snabbare, snabbare. Det var det. Jag tyckte tillbaka att det blev så. Nu kan vi köra den här, för den var bra. Den heter 150 knyck. Den kan vi köra. Så nu kör vi här. Det kan vara lite svårt i alla fall. Man kan inte veta när den kommer och så. Oj, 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 det är så svårt. Kanske vi har kommit på elefanter och gör så. Där kan vi se. Två gånger till så blir det. Nu blir jag förlorad när det gick. Det är verkligen snabbt 250. Nu sträcker jag 860 och poängen var någonting. Ja, det är bra. Kanske är den... Oj. Kolla här. Kör den där. Kanske laga något annat mat. Lägga radio. Och stöven. Och så sen tar vi spänn. Det där blir jättegott. Och så tar den där slemet. Gör så en gång. Sen tar vi den, ja. Och så sen osten där och så. Så sen åt det två. Och lite att det ses. Den behöver inte heta någonting med maten, mitt namn. Här kan vi läsa vad det står. Där ser man vad det står här. Där. Och i paus kan man läsa receptet som han gjorde där. Tjena stjärna. Så, då var det goda maten där. Oj, det är inte gott att äta det. Så vi ser. Nu ska jag bara köra det här. Tömma diskvatten. Man tar så här. Det ska bli 100. Och nu blir det 100.
därför det också. Om man tar 60 och 40 så står det nästa ett, för då är det enkelt. Men om man tar en gång på 60 och 12 där, två gånger på 14, då blir det under där, syns jag. Och då blir det bra, kredit. Och där kom den och kraschade där vid den maskinen där, så. Gött. Och söt där. Så gött. Det är så roligt. Den behöver inte. Jag bara kör det här. Kanske det här. Nej, kanske det här var det. Ja, det är egentligen där. Den kan man köra. Jag kan försöka och se. Här kan man bläddra och kolla. Här så får du se. Snack.